Du kände så här, hur kände du, alltså, varför ville inte du läsa? Alltså, vem vet du vem som skrev eller vadå? Alltså det, de, oh. Jag förbjöd dem att skriva brev. Mm. För att jag lämnar en fullkomlig katastrof hemma. Ingenting var löst, allting var i luften. Och jag väntar mer katastrofbesked än jag väntar bra besked. Ja. Och jag fixar inte det nu. Jag har ju alla mina afghanska pojkar. Varav två av dem har jag missat den stora Migrationsverkets intervjun. Den som avgör om de får stanna eller inte. Det värsta som kan stå i mitt brev är att pojkarna har fått avslag. Det skulle krossa mig. Totalt. Det kanske är en stöttarbrev bara. Tror du inte det? Inte? Alltså jag vet inte vem det är som är fräck nog att gå emot mina order och våga skriva ett brev. Jag vet faktiskt inte. Jag sparar brevet. Jag tänker läsa det. Men jag tänker inte läsa det nu. Confusion.